Mitt finaste minne i Assyriska är, ja, jag har många fina minnen i Assyriska, men absolut när vi gick upp i Allsvenskan. Jag tror att fotbollslaget för folket betyder otroligt mycket eftersom det är på det sättet vårt namn kommer ut. Det har kommit ut här i Sverige på ett otroligt sätt och runt om i världen också. Det kommer bara bli ännu större ju längre vi kommer, ju högre upp vi kommer med Assyriska då. Det jag vill säga till publiken är att de är vår 12:e spelare. Det är fantastiskt när det är ett otroligt stöd här på arenan och på bortamatcherna där vi brukar ha väldigt bra med publik. Men jag begär och kräver av dem att de alltid är på matcherna. Fast det kan vara lite tungt ibland att vi behöver dem. Så enkelt är det.